Hejsan, Tobbe här. Jag tänkte titta på OMX S30. Hur den ser ut. Jag tittar på ett 60 minuters diagram. Och det vi kan se är att indexet var nere och faktiskt något lägre under ett väldigt kort, en liten överreaktion. Det här bruset ska man ju alltid för sig räkna med att det en nivå, om man säger 940 så är det ju så att säga plus minus några punkter då. Framförallt så är det ju ofta så att de stora aktörerna eller robotarna eller vad det nu är försöker ju köra sönder jämna stöd- och motståndsnivåer. Och det såg vi igår också. Vi såg att 940 tog sig ut, vi var ner och vände här på 937. Och därefter kom köparna tillbaks med bra styrka och tog upp indexet till den här nivån kring 970. Jag tror det var en uppgång på en bit över 2% ett tag. Men sen på slutet så kom säljarna tillbaks lyckades reducera uppgången till 1,5% ungefär. Indexet stängde på 956. I stokastik så ser vi att det i timmesdiagrammet var uppe och vände kring 90 då när indexet sen vände ner. Och jag tror att det här kan spegla inledningen av dagen då. I och med att det var en ganska svag sista timme, eller två sista timmarna då. Därför så tror jag att det kommer spilla över. Men däremot så möter ju då här på nedsidan så möter ju de här nivåerna fortfarande upp nu som en stödnivå då, kring 940, ända ner till 937, 945 till 937 kan vi säga. Så att det är inte helt omöjligt kanske att vi får en uppstuds från de här nivåerna då. Men vi måste bevaka dem för när de sen punkteras, ja, vi har 925, 920 här då som en viktig nivå också. Men när de sen punkteras så ser vi ju när vi går över i dagsupplösning då att vi får signaler om en nedgång i första hand för att testa av den här stigande stödlinjen då. Som inför dagen, om vi tittar på den 14, det här befinner sig på 885 ungefär. Och vi ser att den här stigande stödlinjen den stiger med 0,9 punkter per dag. Vi har alltså fortfarande som jag ser det en signal om en uppgång och om den sen ska ta ut den här fallande motståndslinjen då som just nu noteras kring 990 och vi har ju ett känt motståndsområde här 990 upp till 1000 ungefär då. Om det sen tas ut, ja då får vi signal om en uppgång till i första hand den här toppen vid 1037 som vi hade den 28 oktober. Och här har vi vårt målområde som jag snackat om innan då, det här kring 1050 ungefär då. Ju längre tiden går, ju sämre förutsättningar får vi ju för att vi ska komma upp i den här målområdet innan året är slut. Och det var det jag hade trott vi skulle göra. Så det är möjligt att inte det kommer att infrias då. Gör det inte det, vi har ju fortfarande, vi får ju fallande toppar, men vi är som sagt inne i det här lågvolatila-läget och det är ju en uppladdning för ett utbrott. Det finns ju en orsak till varför det blir ett sånt här lågvolatilt-läge. När så att säga, indexet rör sig i mindre och mindre faser, upp- och nedgångsfaser, så är det ju ett tecken, det syns ju i diagrammet, att det råder osäkerhet. Och när det råder osäkerhet så har man lättare att hoppa av. Och därför så blir det sånt här lågvolatilt-läge då. Så det är helt enkelt tecken på osäkerhet. Men som sagt, jag tror att den här svaga avslutningen som vi fick igår kommer prägla inledningen så att vi ska ner kanske och testa av de här nivåerna kring 940 igen. Och skulle det vara så att de punkteras, ja då är det 925 ner till 920. Vi har faktiskt även ett stöd här vid 915. Men det är relativt goda förutsättningar för att vi ska få en uppstuds från någon av de här nivåerna. Det var OMX det. Om vi då tittar på vad som händer idag så ser vi att det är inte några rapporter att tala om som är någonting att ha.
Vi ser att vi får inflationssiffror för november ifrån Spanien. Arbetslöshetssiffror klockan 10:30. 10:30 är ju också en intressant, ett intressant klockslag. Det kan mycket väl vara så att vi får en vändning då. Sen kommer det importpriser från USA och det är väl det som är intressant när det gäller nyheter. Om vi bara hittar paus, jag tar mig på. Om vi tittar på utvecklingen i Asien så ser vi att det är nedåt på de flesta asiatiska börserna. Men det är väldigt små nedgångar, det ligger på någon eller några tiondelar då. Och tittade vi på den amerikanska börsen så såg vi att det var ju inledningsvis lite skvalpigt, men sen så var det stigande kurser och sen de sista timmarna så efter klockan 8, de sista två timmarna så föll börsen brant och stängde på minus. Och orsaken till det var att man hade hoppats att Fed skulle presentera någon form av indikationer på att ett nytt stödpaket, ett QE3, kanske är i antagande. Nu verkar det inte som att det i alla fall inom närtid kommer ett stödpaket, och det som sagt sänkte riskaptiten i USA och så även i Asien idag på morgonen då. Så att vi får nog räkna med en initial nedgång även utifrån hur det ser ut i övriga världen då. Vad kan vi då hitta och navigera för nedgång? Problemet att navigera för nedgång i en sån här är att mycket av nedgången, om det inte blir om det är så att vi får en lägre botten efter klockan 10. Så alltså, vi får en botten först och sen så får vi en uppstuds och sen så förhoppningsvis, eller den som navigerar för nedgång menar jag då, så får vi en ny lägre botten efter klockan 10. Då kommer förmodligen det negativa sentimentet att fortsätta och försämras eller förstärkas, vilken utgångspunkt man nu har. Däremot om den här botten som vi får innan klockan 10 då, om den håller så kan det locka tillbaka köparna. Det är trots allt en rätt så positiv period och tekniskt sett så har ju inte stödnivåerna punkterats med stängningar under stödnivåerna. Det ser jag faktiskt som positivt fortfarande. Men det är lite lurigt att plocka ut vilken typ av aktie man vill ha då. Men det kan vara rätt så bra om det skulle visa sig att vi får en vändning uppåt, så kan det vara rätt så bra att. Så det blev lite, jag fick lite annat emellan där. Ber om ursäkt. Om vi får en uppstuds så kan det vara intressant att titta på aktier som har pressats hårt den sista tiden då. För att se om vi kan få en uppstuds på någon av dem då. Och då ser vi här att vi har en del bankaktier och Scania. Jag vet inte. Men det kan vi som sagt vara intressant att titta på dem som har pressats hårt och se om vi har några spänningar här då i våra korta indikatorer. Inte något som ser så där riktigt intressant ut om jag ska vara ärlig. Har vi något i sen då? Skulle det punktera den här 925 nivån så kan vi ju leta efter aktier som är intressant att tänka på, exempelvis Boliden. Ser ju intressant ut här. Vi har de här två topparna som har stått emot och den har gått ganska förhållandevis ganska starkt. Jag kan tänka mig att det kan bli en rekyl i Boliden. Och sen har vi Alfa, likadant, ser också intressant ut. Ja, jag ber om ursäkt för den här lite abrupta, konstiga avslutningen då, för att det kom lite grann emellan här. Jag ber om ursäkt för det. Jag ska försöka lägga in ett inlägg om en liten stund, men jag måste ta en grej emellan här. Ha det så bra så länge. Hej!